må få leva. Jag må få leva ut i hundrade år. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Det blir lite rövare. Ett fyrfaldigt. Ett fyrfaldigt leve för lilla Elin. Hon lever. Hipp hipp. Hurra! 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 Dam dam dam. Varsågoda och ät. Tack för det med kaffe. Ja.